Välkomna, Nordnetalks. Vi ska prata aktier och vad är bra bolag med Günther Mårder. Det ska vi göra. Kul att ha dig här Günther. Du är ju en, en aktiesparare, en aktienörd. Mm. Du har varit länge involverad i aktievärlden. När köpte du första aktien? Jag var 14 år gammal och hade precis lämnat eh, världen som punkare. Eh, så det här var ju liksom ett stort kliv. Och den första aktien som jag köpte var Europolitan. Ja. Eh, så det var föregångaren till det som idag eh, har blivit Telenor i slutändan tror jag. Det blev ju Vodafone sen och sen ah, köpte okej, nog, ja. Telenor Vodafones svenska verksamhet. Jag kan ha fel eh, på resan framåt. Men, men de var noterade ja. eh, och det var 14 år. Och sen, hur gick det med den affären då? Den gick bra, ja. men, men den hade kunnat gå mycket bättre. Jag blev väldigt uppslukad av när någonting stiger i värde. Ja. Så att jag sålde väldigt tidigt och tyckte att det var otroligt att man kunde tjäna in en bättre lunch på bara någon veckas tid. Eh, och då började tankarna födas kring vad, vad kan inte det här möjliggöra på, på lång sikt? Och det gick väldigt bra de åren som följde därefter från, från 14 års ålder upp till 18 års ålder eller fram till 17 år och no nästan 18. Eh, men då, då konkurrerade ju allting, eller jag konkade inte, det blev inte betalningsinställelse Nej. privat men allting fick säljas av och jag var nere på noll. Och nu pratar vi IT-bubblan och allt det där? <när> nej, nej. nej, faktiskt var det år 1999. Börsen ja. i övrigt steg 99%, eller 66% år 1999. Den decembermånaden 1999 är fortfarande det mest brutala jag upplevt. Men redan innan den inträffade ja. så hade min portfölj utraderats. Så I den starkaste av de marknader som jag någonsin har fått uppleva under min levnadstid, då utaderades jag. Ja. Men det, jag hade bara en aktie. Att, ja. <här> och nu ska vi prata aktier. Så jättebra sätt att bygga förtroende ja, här. Varför du är så duktig. Mm. Nej, men du, har ju, du har jobbat för Nordnet, sparekonom. Du har varit vd för Aktiespararna. Du har ju ett, sen tidigare ett stort engagemang i unga aktiesparare. Du har ju verkligen levt i den här aktievärlden, och mycket har ju hänt mm. sedan 99. Ett bra bolag, vad är ett bra bolag för Grymt Det börjar i människan som ska driva bolaget, i den företagare som till vardags lever och ältar det här bolaget och ska föra det mot ett framtida mål. Det är människor jag investerar i. Sen är de människorna olika duktiga på att generera affärsidéer? av eh, liksom, Graden av, av hur spektakulär affärsidén är varierar ju något oerhört. Och det är väldigt lätt att bli bländad av just spektakulära affärsidéer. Och där man kan se att men det här kan bli hur stort som helst. Men i de allra flesta fallen så blir det inte alls hur stort som helst utan ingenting alls i mm. de fallen. Och det beror på människan. För att nästan allting handlar om exekvering. Hur duktig är människan på att exekvera på den affärsplan man har? Och därför har jag en tilldragelse till företag som redan har bevisat att det här går, det vi gör nu, det fungerar. Och vi gör det jäkligt bra och vi gör det bättre än vad andra gör på marknaden. Sen behöver det inte vara speciellt sensationellt utan det räcker med att man gör det lite bättre än vad de andra gör. Mm. Och har ett sätt att arbeta som gör att kostnaderna blir lägre hos oss än vad de blir hos andra och kundupplevelsen och kundnöjdheten är högre. Alltså hittar du den kombinationen mm. nöjdare kunder och en effektivare, in, en effektivare inre organisation då har du drömföretaget. Och det kan vara så enkelt som att du hittar inom detaljhandeln. Mm. Eh, att du hittar en sån aktör. Men Det, det du räcka. säger är ju då inte de här förhoppningsbolagen. Nej. Eh, vi har en briljant idé men vi säljer ingenting. Utan det ska vara en försäljning och, och den ska vara Bättre än konkurrenter. Det ska finnas någon form av USP som gör att det här bolaget kan Absolut. skapa extra värde. Och jag har ju varit där med den briljanta affärsidén. Mm. Det här bolaget som gick omkull som gjorde att jag förlorade allting år 1999 tillverkade ju tankrobotar för, för mm. bensin. Och en fantastisk innovation så tidigt på 90-talet mm. där man kunde visa hur en bil bara kommer in och hur roboten hittar tanklocket, öppnar med hjälp av sugkraft byter ut tanklocket mot ett fjäderlock, fyller på med velsyn, suger ut luft samtidigt så det går fortare, bygger in en betallösning i en sträckhål in i tanklocket så att du får mm. en faktura hem. Alltså, det är en, en briljant uppfinning och att kunna få en robot som dessutom DEMAS mm. som fanns i Mörby och i Telefonplan i Stockholm och sen så visar man upp världen som spelfält. Men fel person i toppen, fel människa. Så att människan är det avgörande. Så därför så köp aldrig aktier bara framför en skärm utan ut och träffa verksamheten. Det är så otroligt värdefullt att få vara på företagspresentationer och ännu hellre presentationer på plats i verksamheten. Mm. Har du möjlighet att få gå runt och snoka på arbetsplatsen? I ett tjänsteföretag? Försök komma dit vid tillfälle då folk är på jobbet. Bara gå runt, insup stämningen. Ja. Hur karaktäriseras det? Titta i fikarummet. Hur snabbt går man mellan fikarummet och sin egen arbetsplats? Titta in på toaletterna. Ja. Alltså, en dåligt städad toalett, om det verkar vara det generella, det tyder på en ganska sunkig kultur. Mm. Eh, men ser man att det finns perfektion, folk verkar ta ansvar, det finns en arbetsglädje, man känner en puls, man känner att det är någonting i luften, då har vi hittat någonting. Ja. Så, ser man, kan man se Günther smyga omkring? på olika ja, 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 det kan man göra. Uh, jag, jag är inte säker på att gemene spararen skulle gå hela den vägen. Men du, är ju också, du har ju varit på otaligt antal bolagsstämmer mm. Är det en bra, uh, ett bra forum mm. för ja. investerare att få möta människorna bakom? Det är uh, Inte för att göra de här observationerna men Nej. för att träffa företagsledaren och träffa styrelsen. Mm. så att Toppgarnityret kan du absolut bygga en relation med. och Tänker man då inte de här största large cap-stämmorna utan snarare kanske nere på small cap eller på first north eller aktietorget då är det ju väldigt små föreställningar. Ibland så är det så att du kan vara den enda externa mm. eh, aktieägaren som är på plats utöver de som är operativt engagerade på något sätt i bolaget. Och det är klart att då föds det fantastiska möjligheter att kunna knyta en relation till verksamheten och i de här mindre bolagen då hålls ofta stämmorna i bolagets egna lokaler. Men oftast efter arbetstid mm. är det vanligaste. Så att, försök hitta möjlighet att komma lite tidigare för att vara på plats. Och... Ah, då har du ju den här ingången att faktiskt ja. kika runt. Men kan man dra någon slutsats om att på bolagsstämman är det väldigt, väldigt fin buffé, väldigt påkostat. Kan det vara ett negativt tecken? Att man är lite för slösosam med mm. pengar Nej, så kan man inte det göra. Det finns ingen sån? Nej, det gör det inte. För då skulle vi kunna ta... Alltså ofta så hänger ju Eh, liksom graden av frikostighet i, i mat, dryck och eventuella andra saker som man kan få väldigt eh, tätt samman med, med utdelningen. Alltså det är också en typ av utdelning och ta vi ett bolag som huvudstaden eller Lundbergs, några av de säkraste utdelningsmaskinerna i Sverige så är frikostigheten i samband med stämman hög. Är vi på huvudstaden på Grand Hotel eh, i vinterträdgården och äter charkuteritallrik och dricker obegränsade mängder rött vin eh, så betyder inte det här att Fredrik har blivit slösaktig. Men, men, men för honom, givet det liv han vill visa upp och leva så det är den här guldkanten som finns men det är också det lite tråkiga. Det är inte det är inte så spektakulärt. Det skulle aldrig bli som liksom, tapasbuffé och tequila. Ah, okay. <laughs> då, då ska man sälja huvudstaden. Ah, okay. eh, eh. Så att man kan dra vissa observationer, men det, eh, det beror lite på vilken omständighet och, och var ja. bolaget befinner sig. Mm. Men, men är det generellt sett större eller mindre bolag du eh, placerar i aktier? En eh, oproportionellt stor andel ligger ju investerad i småbolag om man ja. tittar på min börsportfölj. Sen därutöver har jag nu även en onoterad portfölj som utgör majoriteten mm. av, av mitt innehav och, och där är jag av själv. Eh, där är det ju riktiga, riktiga småbolag. Ja. Men Vad är det som tilltalar i börsportföljen då med mindre bolag? Är det tillväxtpotentialen? Ja men Att det är lättare att begripa. Ja. Alltså jag är kanske inte lika vass som alla andra på att analysera. Och Då är det lättare för mig, att ju mindre verksamheten är att kunna få den överblick som behövs för att jag ska få en förståelse för vilka faktorer som styr utvecklingen. Mm. Och Jag har ju ett annat bolag Eh, som är väldigt stort, nämligen ett av Sveriges största, hennes och Maurits i min portfölj. Och det är klart att jag har svårt just nu att göra den kompletta analysen av vad är det som har gått så snett? Mm. Och det är väldigt lätt att bara säga att nej, men de har missat e-handeln och det är Salando som har tagit allting. Jag tror inte att det är så enkelt. Hade det varit ett mindre bolag mm. som, som bara hade varit en tusendel av hennes och Maurits storlek så hade det varit lättare att kunna se det. Men i H&amp.Ms del, när man finns på, på nästan alla platser i världen så är det många fler faktorer som kan spela in. Och där man dessutom har en onlineverksamhet som i februari kommer att för första gången särredovisas i samband med kapitalmarknadsdagen. Då kommer vi få svart på vitt. Där har man ju en målsättning om 25 tillväxt per år. Och jag skulle inte bli förvånad om vi ser i februari att jo, man ligger där på 25 tillväxt. Och skulle man ta H&amp, och, och ta hela den eh, onlineverksamheten och lägga ett separat bolag och säga att det här är online mm. och så ger man ut det, delar ut det till aktieägarna så skulle vi förmodligen få en värdering på H&M online som stod i paritet med Zalando. Eh, och då plötsligt så skulle det totala värdet av så, så här, gamla butiks plus nya koncept och online H&M det kanske bara är H inte de andra butikskoncepten eller onlinekoncepten. Då tror jag att det totala värdet skulle vara galet mycket högre mm. än, vad det skulle, än vad det är idag om vi tittar på det totala börsvärdet. Men, och det du säger är ju egentligen att i, i H&M fall, det är så pass stort det har, har vuxit under så många år, det är en komplex struktur. Ja, det är mer än ögat ser. Och, och då ska man ändå säga att ska H&M är ju ett av de lättare bolagen att analysera Nej, ja. eh, i jämförelse med om Ericsson hamnar i trubbel, eh, gud förbjude. Ja, just det, för det har ju inte <laughs> skett. Nej. Nej, men försök göra analysen <laughs> ja. av Ericssons problem. Alltså det, det, jag tror inte ens att ledningen själva klarar av att göra den komplexa analysen med alla dessa verksamhetsområden och vad det är som är drivande faktorer. Vad påverkar? och Det är patent och det är teknik. Och allt ja. det. Men så för din del... Du faller gärna tillbaka då på verksamheter där du kan ta på och förstå och framförallt människorna ger ett gott intryck. Ja. Där du känner att det här är exekutiva människor. och, och någonting som är viktigt att lägga till det är, som jag sagt tidigare bolaget ska ha bevisat sig redan. Ja. Om du hittar det här bolaget med den fantastiska ledningen, de har en affärsidé som känns rimlig och de är bättre än andra. Det är inte skäl nog att investera i dem, de ska även ha bevisat mm. att de har gjort det. Och det som är jobbigt då, det är att du tappar den där första explosionsartade utvecklingen i aktiekursen när de går från att vara obekräftade till bekräftat framgångsrika. Mm. Eh, och, och det är oftast den resan som är den absolut största. Men det är absolut mest riskabla. Mm. Så, så min, min eh, tanke är ju att undvik den risken som du står inför där, de, där det blir flipp eller flopp. Och gå in istället när du ser att här är det ett bekräftat case. Nu får du en säkrare investering. Och sen tycker jag istället att om man vill ha högre risk ja, men då kan du skruva upp den finansiella risken. Hellre köpa en riktigt stabil portfölj av växande bolag eh, med en bra lönsamhet och som har en utdelning och så adderar du på en belåning. Skruva på en belåning i sådana fall istället för att kasta in i en portfölj där majoriteten av risken finns i de bolagsspecifika casen. Mm. Du vill ju gärna se den här återkommande stabila tillväxten. Mm. Du är inte så mycket för kursdubblare nästa år. Nej. Det är trevligt, men vi vet att det är sällan ett bolag dubblar sig år efter år efter år utan successivt stigande med lite belåning. Och då har vi en, en överpresterad indexportfölj. Ja, men om vi då går... Nu pratar vi om bolagen här. Det är ju ena delen. Sen har vi aktien. Lägger du någon vikt vid priset på aktien? Eller om nu det ser bra ut i bolaget. Är det då en fantastisk aktie? Ja, och jag lägger för stor vikt mm. vid priset på aktien. Mm. För att har du väl hittat den där företagaren, den där ledningen som är bra, du, hittar en du har en affärsidé som fungerar och det är bevisat, Kunder verkar vara nöjda, växer snabbare än marknaden, de har en lönsamhet i det de gör, de har lägre kostnader än vad motsvarande aktörer har, då brukar det till och med räcka. Du behöver nä nästan inte titta på aktiepriset. Nu ska jag vara försiktig. Ja. Men Normalt sett så behöver man inte titta, men jag gör ju det. Ja. Och där kommer väl min så ekonomiska sida in. Där det, så här, det finns alltid möjlighet att göra en lite bättre affär. Och jag skulle säga att i majoriteten av de fall Det har försökt hitta en bättre timing för att äntra det här bolaget. Så har det ju varit till, till skada för avkastningen. Ja. Det hade varit bättre att jag hade kastat mig in i det. Men går det alltid att vara så blind för aktiepriset då? Nej, det är klart det I inte ska vara det. I vissa lägen kan det ju vara övervärderat. Ja, och den enklaste analysen man kan göra eh, det är ju att titta på vad brukar det normala eh, värderingsspannet vara och beroende på vad det är för typ av bolag så får man använda olika typer av värderingsspann. Eh, jag använder mycket att hitta kursvinnare, där kan jag titta på P talet då tittar jag på vad är det genomsnittligt lägsta P talet vad är det genomsnittligt högsta och vad är snittet för en hel period och då kan det vara 5-10 år. Mm. Sen tittar jag vad har extremvärdena och för de som gillar teknisk analys då kan man ju faktiskt göra som en motsvarande candlestick-bar. Mm. Där man redovisar det högsta, det lägsta värdet som man uppnått, det högsta för dagen och det lägsta för dagen, det blir det genomsnittligt högsta, det genomsnittligt lägsta. Mm. Och sen så har du stängningen som får vara någon form av vart den befinner sig ja, just nu då? Ja, så får man dra ett litet streck. Och då vill du ha i lägre delen, låga p tal Ja, jag vill inte att det sticker ut. Nej. För befinner sig då på väldigt höga nivåer, då måste jag gå tillbaka och titta i verksamheten och säga, befinner sig i verksamheten mm. i ett sånt skede att nu är det faktiskt, då förutsättningarna framåt har aldrig varit så bra som de är nu och då är det motiverat. Mm. Men om jag säger att, nej men förutsättningarna är oförändrat bra. Då, då vill jag ju köpa där den befinner sig i mitten eller under. Mm. Eh, och, och Om det är inte är P-talet som är ett bra värderingsmått så kanske man ska titta på PS, alltså värderingen i förhållande till försäljning. Eller så kanske man ska titta på P eh, till, till B, alltså mm. vad är det bokförda eh, egna kapitalet värderat till. Och, då blir det någon typ av substansvärdering. Ja. Vad brukar vi ligga? Men alla är egentligen samma? Du vill köpa mitten eller lägre? Ja, bara få en känsla och sen så visar upp konkurrenter. Det är jättespännande ja. att ta två konkurrenter och ställa upp dem bredvid varandra rent visuellt. Mm. Och se vad brukar vara den genomsnittligt högsta, genomsnittligt lägsta och var ligger de just nu? Mm. Och hur ligger marknaden i förhållande till det här också? För då får du en rätt bra känsla för hur, hur ligger vi till nu? Mm. Använder du dig av olika momentumindikatorer? Kollar du med så här, är aktien i stigande trend? Finns det de indikatorerna också? För att... Ja, men, men jag är sämre på att eh, ta intryck av det. Ja. Det som jag däremot tittar är- ju, var har vi olika typer av stödnivåer både på toppen och på botten för att se, befinner vi oss nära? Tar vi H&M som exempel så hade vi en rätt tydlig trend kring 180. Där, där var det ett ganska starkt stöd om mm. vi går tillbaka historiskt. Sen bröt man det. Vilket då gör mig lite panikslagen. Så det är inte ett läge då jag köper mer. Hade H&M stannat vid 180 stabiliserat sig, då hade jag nog fyllt på det i min portfölj. Nu har jag inte gjort det än, för att jag har inte sett hur den har, har hittat sitt nya jämviktsläge. Ah, okay. Så viss mån, men du lägger ju primära vikten vid ja. bolaget? 90 ah. bolaget, 10 aktier. Finns det någonting som investerare totalt går bort sig i? Eller totalt kolla, lägger väldigt mycket vikt vid som egentligen inte spelar så stor roll? Är det någonting du har snappat upp som, som du känner att mm. många... Ja, jo, men då är det ju affärsidén. Alltså ja. det är alldeles för många som lägger alldeles för stor uppmärksamhet på, på affärsidén. Och särskilt på bolag som hittills inte har bevisat sig. Ja. Och, och affärsidén kan ju även vara för ett forskningsbolag framtagandet av det här fantastiska preparatet som är lösningen på all världens cancer. Eh, ja, där jag har jag sett har så många gå bort sig. Ja. Och det är så lätt att bli uppslukad av den här briljanta affärsidén för att det tillkommer ny information, man kan intala sig, man bygger upp den här storyn, du tittar på marknadspotentialen och så glömmer man den här grundläggande delen. Men bolaget ska tjäna pengar. Vem är köparen? Hur mycket står köparen beredd att betala? Och är det, finns det bara liksom en sannolik köpare som är en förvärvare av hela bolaget? Det är så det här forskningsbolaget kan ta sig vidare då är det jobbigare än om man faktiskt ser att det här är en produkt som snart kommer att komma ut på marknaden och därmed små, små köp men från mängder från hundra, från tusen, från tusen, hundratusentals kunder kommer att bygga upp deras kassaflöden. Sen en rolig en rolig, affärs, en rolig business att investera i det är ju sådana som jobbar med repetitiva intäkter. Mm. Det älskar jag också, när man kan se någon typ av prenumerationstanke eller en efteraffär som, som är närmast tvingande. Och Då får man gärna titta på såna bolag som har en eh, entré i den här prenumerationsmodellen som gör att kassaflödena kommer inte eh, på direkten för att mm. det är ju den långa livstiden på varje kund som skapar det stora värdet. Och då tar det ganska lång tid för marknaden ofta, alltså, att inse potentialen i det här företaget. För att eh, stocken du, jag växer jag successivt ja. men allt det du har sålt i år kommer du att sälja med hög sannolikhet även nästa år plus nyförsäljningen. Så att företag som slipper bevisa sig varje år, där det är ett nytt affärsbeslut där man måste teckna på sig igen, utan det är en, det är en rullande process. Så finns det dessutom inbindningseffekter som gör att det blir svårt att lämna. Om du väl har valt en sån här lösning så är det svårt att lämna. Därför tycker jag, om jag tittar på så här Microsoft mm. Microsoft det är spännande nu, även mm. om det är ett stort bolag är svårt att analysera. Jag hade gärna sett hur Microsoft hade delat ut delen Dynamics, deras CRM-system. Mm. För företag ja. Ja, för hade vi fått det affärssystemet och CRM-systemet separat från Microsoft så hade vi kunnat köpa aktier i ett bolag där man går in som, som företag tecknar på sig på ett system som är svårt och jobbigt att byta. Mm. Och där de sitter med sin licenspeng på 29 spänn på varenda enskild enhet multiplicerat med antalet användare. Mm. Ja, och det kommer bli en sån fantastiskt fin affär. Det låter som att du nyss har tecknat något avtal med Microsoft CRM. Ja, lite bitter ja, ja, över det. Ja, men just det här har, ja. har jag gjort. Och jag ser det på flera fronter. Jag är ja. engagerad ja, i tre olika eh, business. Där vi alla har gått över till Dynamics. Ja. Så det, det, och jag – Stabil intjäning. – Jag tror inte att, att marknaden... vi tar. Micro, de som följer Microsoft har inte fullt ut sett potentialen mm. av det här. Men ja. det hade blivit ännu tydligare, återigen, tillbaka till det lilla om man hade särnoterat det här. Ja. Jämfört med att ha det i ja. jätte Microsoft Utdelning då, är det viktigt? Du vill ha beprövad affärsmodell, och ska sälja någonting, måste de också dela ut? Eh, måste inte, Nej. men det är bra. Och jag tycker att, att det bör finnas en balans så att jag som ägare kan få välja. För att annars så kan jag inte utmana dig som företagsledning. Eh, då är det du som hela tiden säger att jag är bättre på att förvalta pengarna än vad du är. Mm. Så jag tycker att det finns en skönhet i de som säger att Nä, men vi ger tillbaka i alla fall minst 20-30% så att du får fatta beslutet om du vill återinvestera i oss eller om du vill investera i annat för det får oss att stå lite grann på tå. Um, och En värdering av en aktie är ju liksom alla förväntade framtida utdelningar. Mm. Ett bolag som sa att jag kommer aldrig dela ut några pengar, jag kommer aldrig ha utdelning. Teoretiskt sett så ska det, den aktien inte ha något värde. För du kommer aldrig kunna få något värde i slutet av dagen. Utan det enda som finns det är ju liksom en spekulationsmöjlighet mm. på vägen. Ja. Men om du vet att du aldrig får någon utdelning. Och, och ett, ett sånt typ av bolag kan vi ta så här, Lundin Petroleum. Mm. Men å andra sidan, de har gett utdelningar i form av bolag. De har ynglat av sig rätt ordentligt så utdelningarna har varit betydande under den här perioden. Men vi ser inte kronor och ören räknat. Men, men vad säger du då? Är det, du vill inte ha bolag som aldrig lovar en utdelning? Jag nej, menar, Du vet nej, ju nej, också nej, att... Nej, nej det skulle aldrig de bidra om... Jag ska aldrig bidra ett bolag som säger att jag aldrig tänker ge utdelning. Men Warren Buffett? Ja. Richard Hathaway? Jo, men det är klart att det kommer en utdelning. Alltså, ja. Annars så finns det ju inga värden. Då, den enda möjligheten som finns är att spekulera i aktien. Så inte ens han säger ju att, att det aldrig kommer att komma någon utdelning. Nej, och han är ju förvisso ett investmentbolag, så du ser mm. ju ett tydligt substansvärde. Så att, nej, men jag, vill, jag vill ha en, en, en utdelning eh, ja. i den möjligaste mån som, som finns. Men sen är det klart att i enskilda faser i ett företags eh, mm. utveckling så finns det lägen där man absolut okay. kan... kan Dra ner ta. på den och fokusera ja, ja. på verksamheten. Mm. Så den är inte den är inte avgörande i, i förhållande till när du köper, utan det, det, det hänger ihop med hela affärsmodellen Absolut. framåt. Ja. Så att om vi ska summera det lite. Då. Bolag som är beprövade, de säljer, de tjänar pengar. Du vet vad de sysslar med. Du kan få en bättre bild. Sen kan man som investerare in och eh, kika runt i lokalerna, förstå företagskulturen. Mm. Så, så ger det också en viss trygghet i ens affär. Och i slutändan, det måste vara till ett rimligt pris. Mm. Vi ska inte köpa något överprisat. Men det måste inte vara på absolut billigast nivå. Det är väl någonstans den ja. övergripande... Och sammanfattar man det kortast möjligt så är det, köp bra bolag när aktien är rimligt värderad. Ja. Det är så enkelt så, så, egentligen. Egentligen så enkelt. Ja. Men sen går det ju att göra en hel... Du kan ägna ett helt liv åt det här. Och du kan låta tusen människor få liksom bilda ett företag kring det här och fundera och analysera. Eh, mm. För det finns ingen, inget facit för i efterhand. Stort tack Günter för att du delar dina aktieidéer med oss. Alltid spännande. Man kan ju följa dig på Sharewill. Vi har ju egentligen portföljen här i bakgrunden. Där du egentligen visar din börsportfölj. Mm, och det är redan ett 50 000-tal som är inne och kikar på den. Mm. Günther, stort tack. Eh, lycka till med aktieaffärerna framöver. Och sen eh, säger vi tack till er lyssnare också. Hoppas ni känner er lite mer berikade. Och eh, som alltid, släng gärna en kommentar i kommentarsfältet. Håller du med Günther här? Eller kollar du på helt andra parametrar när du hittar bra aktier? Vi säger tack och eh, lycka till med aktieplaceringarna framåt. Varsågod.